Siya 3-4, Almir har ett lån på 20 000 kronor där månadskostnaden under 4 år är 488 kronor. Hur mycket ska Almir betala per år? Det ska vara. Som vi sa, lån då. Lån på 20 000 kronor. Och sen amortering. Är där månadskostnaden under 4 år är 488. Det är lite konstigt formulering kanske. Men de pratar om amortering. Alltså, det finns också sådana. Man kan komma överens med kreditgivare eller långivare. Att, jo, vi struntar i hur många procent är det. Men nu lånar du 2000. Och det betalar så här mycket varje månad, säger de. Så det här är amortering, kanske inte riktigt amortering. Att betala kanske heter det. Det här är fel. Det är inte amortering. Att betala, att del betala kanske. Betala. Så har vi per månad. Okej. Så nu ska vi svara på de frågorna, hoppas jag. Hur mycket ska Almir betala per år? Så har vi 488. Multiplicerar med 12. Det är på ett år. Därför är det per månad. Så 12 månader. Så får vi 5856 kronor. Per år. B. Ser den. Hur mycket ska han betala tillbaka totalt? Så har vi 488. Multiplicera med 12, multiplicera med 4. Så får vi 23 424 kronor. C. Hur mycket mer ska han betala tillbaka än den summan han lånade? Svarar procent så har vi skillnaden mellan dem. Är skillnaden. Så har vi 23 424. Subtraherar med 20 000. Dividerat med det gamla värdet. Alltså 20 000. Eller man kan göra skillnaden dividerat med det jämfört med. Det jämfört med det med lånet då. Så det är därför att dividerar med 20 000. Så har vi 3 424. Dividerat med 20 000. 3424 dividerat med 20 000. Då har vi 0,1712 eller 17,12%. Att vara exakt, men jag tror i eran bok har de skrivit 17% bara. Men att vara exakt är 17,12%.